God morgon allihopa! Om jag ser trött ut så beror det på att jag vaknade alldeles nyss. Så det här är verkligen fresh from the start. Och idag så ska ni få hänga med oss hela dagen är planen. På allting som vi gör helt enkelt. Vi har hoppträning ikväll så det är väl det som vi båda ser fram emot mest tror jag. Just nu sitter jag och äter lite pre-gym breakfast. Ni som såg vloggen med bara mig i somras vet ju om att jag alltid äter det här innan gymmet. Och så inväntar jag Anna. Sen ska vi faktiskt köra ett pass tillsammans på gymmet. För det är lite kul. Normalt sett, eller tidigare, så körde vi alltid ben tillsammans, överkropp tillsammans och så vidare. Men vi var tvungna att sluta med det. För vi var så himla flummiga tillsammans och vi fick liksom inget gjort. Utan vi bara höll på och fnissade och skrattade och pratade. Så nu kör jag alltid ben när jag tränar och Anna kör då överkropp. Så att vi inte kör samma kroppsdelar samtidigt. Men eftersom vi ska tävla nu på lördag, idag är det onsdag, så känner vi att vi vill träna ben idag så vi inte har så fasligt mycket träningsverk när vi ska tävla till helgen. Så vi ska helt enkelt köra ett benpass tillsammans idag, så det ska ni också få hänga med lite på i tanken. Så nu ska jag käka upp min frukost och sen kommer Ansi. Och nu har Ansi kommit. Ja. Är du taggad på gym? Men är man någonsin det tänkte jag säga. Vad tycker du om att träna ben? Det är inte min favoritmuskelgrupp. Så det ser jag lite sömnig. Nej men jag föredrar överkropp och framförallt typ att träna axlar. Mm. Tycker jag är roligast. Så ben är lite av en pina för det är så stor muskelgrupp och man kan liksom sällan vila mellan varven. Men det är ju nödvändigt och jag vill ju bli stark i hela kroppen så då kan man inte bara träna överkropp liksom. Nej, nej ben är ju lite av en hatkärlek. Jag tycker att det är väldigt kul att träna ben men man blir ju trött så in i bänken också. Ja och träningsverken, ja. Alltså jag förstår inte, kan man någon gång sluta få träningsverk? Jag tror inte det, vi har gymmat regelbundet i, ja det blir typ 4 år nu. Och nu har jag haft uppehåll på ja, drygt en vecka innan jag tränade i söndags vilket är 3 dagar sedan ja, från idag när vi spelar in. Och jag har fortfarande ganska så rejäl träningsverk i mina baksida lår. Skitirriterande när man ska köra ben igen. Ja. Vi lever med konstant träningsverk kan vi ju konstatera. Ja, och man blir så mör i kroppen. Och det kändes lite ledsamt att behöva ta på sig en jacka i morse tyckte jag. Jo. Är sommaren officiellt över nu, Emma? Ja, jag tror det faktiskt. Ja. Men, hösten är också trevlig. Nu är det dags för en riktig hatövning. Och det är hip thrusts. Väldigt bra egentligen för att träna hela benen men det är väl mest fokus på rumpa skulle jag säga. Och vi har också på ett band här vid knäna så att vi kör först en hip thrust och sen en abduction. Alltså att man tar ut knäna så får man med gluteus medius också. Alltså andra rumpmuskler än bara den stora. Och det är då att träna sig fram lite med hur vart man ska placera bänken och sådär så att det blir bekvämt för dig själv. För alla vi ser ju olika ut. Nu är jag flåsig, nu har jag kört 104 kilo gånger 12. Jag fattar inte vad det är. Det ska bli intressant att se hur många kilo jag klarar. För grejen är att vi brukar inte maxa på dem. Nej, själva. Ja. Eftersom att vi inte kan träna ihop för att vi bara skrattar åt varandra. Ja, jag sa det förut. Men nu har det gått bra hittills idag. Hittills har det gått bra faktiskt. Serious girls. Emma pressar på 145 kilo. 155 menar jag, förlåt. 0,5. Work those little legs. Snyggt. Är vi klara för idag eller? Nu ska vi stretcha. Tjoho. Nu är vi tillbaka hemma och ska käka lite frukost innan vi går ut och rider. 2 hästar. Min frukost är sojgurt med müsli. Och sen så har Anna tagit med sig en riktig Emma-banan som jag ska avnjuta. Jag älskar när bananer är brunprickiga. Och Anna, du sitter här vid datan och jobbar slash äter frukost. Och jag käkar majskakor och verkligen på dille på det. Jag är sånt så jag snöar in mig totalt på en produkt tills jag
blir lite äcklad och så lämnar jag den och så tar något annat. Så hemma brukar jag käka med lite Philadelphia ost och någon grönsak eller typ kalkonpålägg. Men här så äter jag som de är och det är gräddfil och lök jag käkar. Mycket gott. För övrigt så känns det som att det har varit lite populärt nu det senaste att man, ja, man äter som någon annan under en hel dag. Kan inte ni kommentera ifall ni skulle tycka det var kul om jag och Anna bytte kost med varandra en dag. Så att jag äter så som Anna hade ätit och Anna äter så som jag hade ätit. Men alltså Emma, hur ska det gå till? För jag äter inte veganskt. Nej men jag kan skjuta så att jag äter ovolakt och vegetariskt. Okej, nu ska vi gå ut i stallet och Emma har bytt om. Och jag tänker för att vara lite smart, för jag är bara med mig ett par ridbyxor och det regnar lite ute. Så tänker jag att jag faktiskt rider i mina träningskläder, för de ska ändå tvättas. Mm. Så ifall de blir blöta så blir, ja, så behöver jag inte blöta ner mina liksom ridbyxor som jag ska ha. Som jag ska ha ikväll. Alltså du måste vara den smartaste människan i hela världen här. Får jag pris för det här idén eller? Ja. Ja. Du är Bells och Taggy Boy inne. De är lite blöta. Ja. Och idag så blir det ett dressyr på de här två här hemma i paddocken. Och jag ska hoppträna med Boppen ikväll. För Bella hon fick ju en sträckning i vänster bak för några veckor sedan. Så hon ska inte börja hoppas förrän nästa vecka. Men annars rider jag henne precis som vanligt nu. Och vi ska ju dressyrtävla på lördag. Alltså idag när den här filmen kommer upp. Så det är superkul och det är perfekt. För då får jag verkligen tid på mig att förbereda mig till den starten. Och den här damen. She's got a tick. There it is. Så nu ska jag ta vår, ja vad heter den där, vår lilla krok. O-Town Tick Twister. Kofoten. Kofoten, alltså bästa för att få bort fästingar på både hästar och katter kan jag säga. Men hur går det med den här killen nu då, Anna? Jo men det går bra, vi red ut igår med hela gänget. Och alltså han är fortfarande lite känslig, det är inte så konstigt för de blir ju känsliga när de inte är vana att gå barfota. Men jag har på honom boots när vi rider ut och det har ändå gått okej liksom. Så att vi håller väl ut lite till och det känns som att hovarna börjar ta sig lite mer. Så vi får se lite. Ja, vi ska ju se till så hovslagaren kommer hit typ i början på september. Och då ska jag se vad hon säger, om hon tycker att vi ska slänga på ett par skor eller om vi ska avvakta lite. Men han känns i alla fall fräsch, så det är jätteskönt. Var du duktig idag, Toggis? Du var nästan lite pigelinis. Vad tyckte mamma då? Ja, men jag kände det, att det märks att han inte gått ordentligt liksom i flera veckors tid nu. För att han blir lite springig liksom. Ja. Men han... Ja, nu är du duktig gammal kille. Yes, big. Nu väntar vi bara på att Bella och Emma ska komma in också. Och jag har ju då avklarat renrepet inför tävlingen med den här tjejen. Och jag körde på ett rätt rejält pass idag, för nu är det 3 dagar innan tävlingen och så ska hon få joggas i skogen 2 dagar. Så jag tänker att får hon träningsvärk idag, vilket hon säkert kommer få, så kommer den förhoppningsvis att försvinna. Samtidigt som jag verkligen har fått loss henne i kroppen, för det kände jag att hon behövde. Nu är ju en stor tjej, men hon kändes fin idag. Det enda problemet var att hon blev lite springig ibland och att hon ville släppa kontakten till bettet lite grann ibland. Så det var väl egentligen det jag fick jobba med, annars kändes hon fint framför skänken. Hon var väldigt mjuk och fin åt sidorna och ja, alltså jag kan inte klaga så mycket. Gjorde väldigt fina övergångar för det mesta, bra halter för det mesta. Och det är ju det som är med i lättset. Och de grejerna känns ändå stabila. Det som är svårast, som säkert typ alla som rider lättset tycker är svårast, det är när man ska rida snett igenom i friskritt. Och sen har man bara några meter på sig att
korta upp tygen, börja trava och sen börja galoppera. Alltså det är svårt att få ihop hästen och hinna med allting då. Men det är visserligen svårt för alla och det känns ändå helt okej nu när vi tränar på det. Och nu är det dags för oss att spela in lite videohälsningar till våra följare. Vi har 3 stycken som vi ska spela in nu, vilket är jättekul. Och vi passar på att göra det i stallet med hästarna med också. För då tänker vi att det blir lite roligt liksom om vi har möjlighet till att göra det. Tommy försöker döda sin matte. Ja. Och då kan mamma hjälpa oss att filma med, vilket är toppen. Så nu ska vi spela in 3 stycken videohälsningar. Och vill ni beställa en videohälsning till antingen er själva eller till någon som ni tycker om, så är det bara att klicka på länken i beskrivningen så kommer ni till vår sida där ni kan beställa. Efter en utsökt lunch är det nu dags att pudda lite. Mm, det är det. Och jag hoppas att jag hinner klippa klart den också, för det hade varit ganska gött att få det avcheckat så att säga. Mm, och ni lyssnar väl på vår podd för övrigt, va? Ja, det hoppas jag. Alltså det är väldigt kul att podda för att det blir lite mer, ja men snack, för att på YouTube så kanske man inte riktigt hinner sitta och prata så mycket, för det blir ju ganska tråkigt. Nej, man kan ju inte riktigt djupdyka eller vad man ska säga på samma sätt. Så lyssna på poddis! Ja, här är Annas plats och här är min plats. Ett litet glas vatten som vanligt. Nu kör vi. Så där, då är det dags att bege sig ut i stallet och kvällens hoppträning. Ja, det är augusti, men Anna, du har fått på dig vinterjackan och mössan. Ja, alltså jag har frusit hela dagen och nu är klockan 5 snart. Och vi kom in från stallet typ 12. Mm. Jag har seriöst suttit och frusit i 5 timmar, så nu känner jag att nu får det vara nog. Jag kanske är överklädd, men då får jag väl ta av mig då. Jag har också gjort det, men jag har ingen sån här jacka än, för jag behöver köpa ny. Ja, min är också typ trasig. Dragkedjan funkar inte alltid. Så nej. Du får hoppas att du tar dig ur den sen. Lite så, annars får vi väl slakta den. Hallå, sötnosar. Hej. Är det 2 grabbar som är redo för hoppträning? Ja, snart. Vi måste börja borstas av lite. Ja. Du mältling. Jag måste botta dig. Jag får lov att erkänna att jag är lite varm. Mm. Men det är lite skönt också med tanke på att jag frusit i typ 5 timmar innan. Ja. Så jag tror att det ändå är en bra strategi med min jacka. Nu är fokus klar, han har på sig sina skydd och Boppy ska faktiskt ha finskydden idag. Då det är våra Verdus med, som är bruna med rosa kant. Och du då, Emma? Tada! Wow! Och så rosa schabrak. Ja. Mm. Så det kommer bli jättefint, brunt och rosa. Du passar jättebra i det. Jag sa att Boppen, han vill ha sina finskydd idag. Ja, det är klart han vill. Det är han som vill det. Det är klart han vill det. Det ser du väl på bilen. Nu ska jag bara ta och byta om till ridstövlar. Sen ska vi dra. Kom på kiss. Oj. Jag ska rida i mina nya stövlar idag. Jag har bara ridit dem på utritter hittills. Så jag är lite nervös. Jag red med dem igår. Och nu börjar jag få lite så här skav typ i hälen. Så jag får se hur det går att rida ett helt hopppass med dem idag. Men Anna sa att någon gång måste du ju börja. Och här kommer jag och Boppen och börjar hoppa på en övning som vi har hoppat någon gång förut ungefär, vet jag. Men den kändes ännu snävare den här gången. Antagligen för att vi hade ställt upp koner där som vi var tvungna att rida utanför. Ja, och den är jättesvår den här övningen. Det ser väldigt enkelt ut, men det är det inte, tro mig. Och Fokus tyckte att det var jättekonstigt, för dels så skulle han hoppa snett och sen så skulle han komma ut här också. Men sista gången gjorde han det hyfsat bra i alla fall. Och vi gjorde den här åt båda hållen också. Mm. Väldigt bra för att träna på att rama in hästarna. Och sen så gick vi över till de här 4 räckorna med 1 språng emellan. Och det är väl ganska kort. Jag tror att det är säkert 6,5 meter ungefär. Ja. Men väldigt bra. Och väldigt bra uppvärmningsövning. Och Fokus gjorde det väldigt fint tycker jag. Ja, väldigt bra för att få hästarna mer uppmärksamma. Och Boppen här kan vara en ganska så, ja, som man säger, ouppmärksam här som är lite slarvig ibland, men han gjorde den här övningen jättebra hela tiden tycker jag. Ja, och det gjorde Fokus också. Det är klart att han rann iväg lite ju längre tiden gick, det inte att säga. Men jag menar, det är inte så konstigt, för det blir ju lite högre och allt sånt också. Ja, och jag tror att det är naturligt att det blir så för hästarna, för ja, att
de kommer ju igång mer och mer för varje hinder och då blir det nog också lite trängre, ja, jag tänker mig. Och jag menar, han stressar ju verkligen inte igenom, utan han tar ju ändå sin tid. Även fast han får korta ihop sig lite däremellan. Ja, jag tyckte han var superfin. Ja. Och boppen kändes fin även till vänster. Kan inte klaga på någonting. Nej, alltså han ser väldigt fin ut tycker jag. Och jag kan inte klaga på något med fokus heller. Han ser, eller det både ser och kändes fint. Ja. Får jag säga. Och han hade god energi också. Mm. Och nu hoppar vi lite, ja, vad ska man säga, fristående hinder här innan vi börjar hoppa banan. Där var det ett räcke som var vattenmatta. Och nu kommer vi på den här långsidan som det är 5 språng emellan tävlingsavstånd. Så nu när det är lite lägre så blir det ju lite längre däremellan. Och boppen, han var slarvig på den där också. Ja. Fattar inte hela träningen. Och fokus, han kikade till lite på vattenmattan. Men det är lustigt för det syns inte att han hoppar med lite mer spänd rygg. Det syns precis som vanligt, men jag kände att han tittade lite på den. Men han hoppar ju ändå. Och det var inga problem att få plats med 5 språng även fast det var lite lågt. Nej, och nu kommer vi åt andra hållet så vi tar den här också. Och den var boppen också lite slarvig innan vi kom på det långa hållet. Att han blev lite så här. Att han var i och knackade och kanske blev lite lång och sådär. Men han kändes väldigt fin här på långsidan. Där får jag väldigt fin rytm tycker jag. Alltså, ni kom ju lite större utan att det ser svårt ut för er. Ja. Och nu kommer jag att fokus på samma sak. Och kändes fin på oxen. Och jag försökte bara att hålla igång galoppen bra i hörnet så att han inte skulle sacka efter. Och då fick vi ett väldigt fint läge på räcket. Fick ta tillbaka honom lite däremellan så att han inte skulle springa på för fort. Och nu kommer vi här och rider vår bana. Och då började vi här på långsidan med de här 4 räckena. Tycker jag boppen gör väldigt bra. Han är ju 1,82 hög så det är ju ganska mycket för honom att korta ihop sig när det blir så här trångt. Och när vi höjer lite grann. Sen så tycker jag att jag får ett bra flyt i den här oxen. Och den rev han inte den här gången. Så det var ju trevligt. Ni ser inte så mycket för mig och fokus. Nej. Och sen kommer vi istället här på vattenmattan. Och den tycker jag också att jag får en bra rytm på. Får ta tillbaka honom lite innan för att få till en bra avsprångspunkt. Och här nu till den här oxen så var han, eller han blev väldigt slarvig. Och jag hade väl egentligen tänkt rida ut den vägen lite mer, men det kunde jag inte göra. Så då fick jag ta om den och kände att nej, nu får du lyfta på benen. Och gjorde han det jättebra och han kände så himla fin alla andra hinder. Så jag tror att han behövde en liten korrigering där jag verkligen fick säga till honom att nu får du lyfta på benen. För alla andra hinder kändes jättebra. Här har vi linjer där det är 6 språng emellan. Och det kändes också superbra, väldigt bra flyt. Även till den här, det här räcket och den här linjen kändes också jättebra. Kommer väldigt fint på det räcket och kan flytta på bra till andra räcket här. Så jag var väldigt nöjd med den här banan. Ja, det var grymt bra i slutet dessutom. Och nu är det min och fokus tur och vi börjar också på räckena här. Och jag försöker att verkligen få ihop honom innan så att det ska, han verkligen ska få plats. Och han, alltså han är så fantastisk som bara kan trycka ihop den där långa galoppen till att bli minimal när han behöver. Och sen så kommer vi på oxen här. Och jag känner att jag får ett väldigt fint flyt. Inga dramatiska åtgärder behövde göras. Utan vi kunde bara flyta på. Och ni kanske har märkt det, men jag kan upp och stå lite mer i salen på nu. För jag känner mig lite mer safe. Här rejsade han på som bara tusan. Så här fick jag bromsa upp honom efteråt. Och dessutom så flyter han ut lite mot de andra hästarna. Så han blir sur, som ni kanske ser. Sur Maja, men det får han väl vara. Lyckas ändå få ett fint läge till också, vilket jag är glad för. Men då la jag in ett språng extra för att, ja men han gick ju inte riktigt fram. Men det är inte hela världen. Heller ett språng mer än ett språng mindre, som Sten brukar säga. Kom fint på gröna oxen och kan flytta på bra på 6 språng till nästa oxer. Och sen så, här så här blir det inga konstigheter, men han blir lite seg, vilket kanske inte syns. Och då trycker jag av honom här. Och hamnar i lite obalans och tappar tygen. Så jag kände att nej, det där får vi faktiskt ta och göra om. Så det skulle jag helt klart ridit ut lite mer. Men ja, det är lätt att vara efterklok. Men vi gjorde om det och gjorde rätt för oss. Emma körde 150 km i timmen här. Ja. Erkänn. Jag är en riktig bilkyl när jag kör bil. Speciellt med hästar i bak. Hemma och Taga har gnäggat. Och det är dags att få ut de här skruttarna. La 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 la. You break. Åh nej. Han har pluttat. Har du knäppt loss? Ja.
Ska du gå med honom ut eller vad är tanken? Nej, han får komma med dig. Kom goding. Kom. Vi får backa. Åh, bara lät han trampa i skiten. Att det gick nu då? Jag fick väldigt bra känsla och jag är nöjd med min ridning och jag tyckte att vi fick bra flyt för det mesta. Men han var lite nonchalant idag. Egentligen bara i höger varv på oxrarna när jag kom lite mer på rakspår eller man ska säga. Mm. Så det var väl det enda som var negativt idag. Annars så var han superfin, snärtig i kombinationen som man kan tycka är svåra. Att hoppa en vanlig oxer borde ju vara väldigt enkelt. Men idag så slarvar han lite och han har sina dagar när han är lite nonchalant. Men jag är jättenöjd. Mm, det ska du vara. Och den här lilla hästen som är väldigt matsugen nu. Hörru, nu står vi still. Han kändes jättefin. Men han var väldigt svår idag. För att han ville gärna göra som han själv ville lite grann. Blev lite sur någon gång. Och var lite så här svår att läsa av på förhand. Kommer han vara seg nu? Kommer han vara pigg? Så att det blev kanske lite... Inte av och på ridning, men det blev lite allt eller inget kan man väl nästan säga. Men jag är supernöjd ändå och jag tyckte att jag gjorde så gott jag kunde med vad jag hade för dagen liksom. Så att jag är supernöjd och jag tror att det här kommer bli bara bättre och bättre ju mer vi får träna. Eller hur gubben? Ja, det tycker. Han hoppar ju väldigt fint i alla fall. Mm-hmm, det kan man inte klaga på någonting där. Nej. Nej. Men Anna, du och jag, vi har ju lite bråttom nu. Det har vi, för jag ska... tillbaka och kolla på nästa hoppträning och dessutom ska vi lämna lite tecken till en som rider i andra gruppen. Så nu ska vi ge dem mat och sen ska vi tacka för oss. Jajamän. Är det kaos in the house mer? Medan jag var ute och plockade in lite grejer. Då har boppen kört in huvudet här och vält tunnan. I hopp om att det skulle finnas mer mat där. Men surprise, surprise, den var tom tyvärr älskling. Nu är det två lite trötta tjejer här och det är lustigt för innan så var jag så himla kall och nu är jag jättevarm. Ja. Sen när vi kommer in igen kanske vi blir kalla, who knows. Men väldigt kul att träna igen och jag ser fram emot nästa gång. Då jag förhoppningsvis ska vara med på Bella igen. Mm. Även om Boppe såklart skötte sig jättebra idag. Ja, han var jättefin, yeah. Så det var kul att se. Men nu ska vi ta och jag ska bege mig till hoppträning och du ska ringa din pojkvän. Ja, ja, det ska jag göra. Så vi ska bege oss helt enkelt. Det ska vi, men tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen och jättegärna vår podd som heter Systrarna Älvstrands hästpodd. Och den hittar ni überalles, så att säga. Hejdå! Hejdå!